Jag tror stenhårt att det blir Olof Mellberg som huvudansvarig. Vad tycker du om det? Jag jobbar ihop med Olof. Jag har ju fått liksom förmånen att jobba med Olof i 2 år. Och det var 2 otroligt lärorika år och han lärde mig extremt mycket. Han är jätteskicklig taktiker och han har ett öga att se precis vad som måste göras på plan och det. Och han har gjort ett fantastiskt jobb med BP's A-lag i år och har haft kvar med Allsvenskan. Tillsammans med Andreas Engmark, de 2 har ju varit ett jävla bra team där. Jag tror ju också att Mellberg blir huvudansvarig och sen tror jag att man kommer göra en lite annorlunda grej. Jag tror att man kommer plocka in 2 assisterande tränare till honom. Det är bara min känsla. Jag tror att man kommer jobba mera som man gör ute i Europa. För det är så de har det där. Mm. Väldigt mycket. En huvudansvarig, 2 assisterande istället för 1 assisterande. Och det tror jag kommer att Sverige kommer gå efter faktiskt.